Ja, då åker vi. Vi åker varje dagbana på riktigt så att du vet. Titta. Vi åker varje dagbana. Vi ser. Så. Sådär. Det var då riktigt. Skruven. Den som snurrar sig själv. Det här. Ni har inte att tycka vårt kamera. Titta hur det ser ut egentligen. Så. Nej, jag är inte det så. Men det är helt klassiskt att riktigt. Lite saki. Någonting. Få se vad den heter. Så ser det ganska konstigt och svett. Hej då!